Do you beat up? Thank you. Det är inte mer än långt här. Vad är det? Fiende ser tredje våningen. Tredje våningen! Nej. På mitt eldupphör måste alla sluta. På Peter Sjöts eldupphör, eldupphör. Ja. Tredje våningen. Tredje våningen. Branken under fönstret. Tredje fönstret på vänstra sidan. Fjärde våningen uppåt, övrigt eldupphör! Fjärde våningen uppåt, övrigt eldupphör! Hur mycket ammunition ligger ni på? 200. Nyberg!